Gösta Adrian-Nilsson är mer känd som konstnär under förkortningen GAN och räknas som en betydande pionjär inom den svenska modernistiska konsten. GAN växte upp i Lund och efter studentexamen studerade han under några år konst vid det Tekniska i Köpenhamn. 1907 debuterade han som konstnär med en utställning på Lunds universitetskonstmuseum, men även med en diktsamling. Därefter fortsatte studierna. Efter en tid vid Sartmans skola i Köpenhamn for han 1914 till Berlin för att studera modernismen. I Berlin kom han i kontakt med de samtida konstströmningarna. Han var hänförd av en modern teknologi och maskulin styrka, som ofta kom att reflekteras i hans verk. Kring 1919 började Gahn rikta sig mot en rent abstrakt konst och cirka 1920 gjorde han flera kollagier i en dadaistisk anda. Under första halvan av 1920-talet levde han i Paris. Han kom att influera medlemmar ur Halmstadgruppen, som kusinen Axel och Erik Olsson och Waldemar Lorentzon. Parallellt med sitt måleri utvecklade han även sitt författarskap genom utgivning av dikter, noveller och barnböcker. GAN har i den dagbok han efterlämnat kallat sig själv en outsider, kanske något som anspelade på att han var homosexuell i en tid då detta var tabubelagt och direkt förbjudet i Sverige. Den största publika samlingen av GANs verk finns på Kulturen i Lund. Det ingår i kulturens permanenta modernistutställning. Enstaka verk finns också till exempel på Malmö museum och på Sudda.